Madeleines och Chris efterlängtade familjelycka har firat i smyg, tacksam. Madeleine och Chris har all anledning att fira. Prinsessan Madeleine är tillbaka på svensk mark och det med besked. Ja, det är ju en jobbspurt av rang vi sett de senaste månaderna. Familjen har gjort sig hemmastadda i lyxvåningen borta på hovstallet och vi har alla anledning att tro att man firat rejält i veckan. Prinsessan Madeleines beslut efter åren i USA. Madeleine och Chris har bott över 10 år utomlands och den större delen av tiden har de tillbringat i USA. Här skapade de ett brett kontaktnät och fick nya traditioner och högtider att fira. Ett utmärkt exempel på det är Halloween. Det är ju något som uppmärksammas även hemma i Sverige, men det är knappt jämförbart med Halloween-firandet borta i staterna. Madeleine och Chris tog seden dit de kom och skapade en egen tradition av att dela årliga Halloween-bilder med hela familjen. Dessutom besökte de Pumpkin Patches och spökade ut det lyxiga Florida-hemmet rejält. Prinsessan Madeleines och Chris Wannels familjelycka. Under sina år i USA började Madeleine och Chris också fira Thanksgiving. Kort sagt är det en dag då man visar tacksamhet till sina nära och kära med massvis med god mat och en rejäl dos kärlek. Thanksgiving har kommit att bli en självklart firande för paret och det är ju faktiskt familjens högtid. Ett år flög till och med drottning Silvia till staterna för att fira med Madeleine, Chris och barnen. Det är en stor helg i USA, Thanksgiving, som gjorde att drottningen passade på, lät det från hovet då. Flera gånger har Madeleine delat en hälsning på sociala medier under just Thanksgiving. Jag är så tacksam för min lilla familj, skrev hon 2022. I år blev det ingen bild, utan familjen firade i smyg hemma på hovstallet. För vi tror inte att Madeleine och Chris släpper på sina traditioner så lätt.